Ja, igår meddelade ju Högsta domstolen att livstidsdömde Mattias Flink får sitt straff tidsbestämt till 30 år. Enligt principen om villkorlig frigivning efter 2/3 av straffet så blir han fri sommaren 2014 om 2,5 år alltså ungefär. Flink som dömdes till livstidsfängelse för att ha skjutit ihjäl 7 personer och skottskadat 3 i juni 1994 har idag avtjänat 17 år och 6 månader av sitt straff. Då säger vi välkommen till Yvonne Jörgensen Lomila. Välkommen hit. Som du förlorade din dotter i dödsskjutningarna 1994. Ja. Och här finns också Johan Eriksson. Välkommen du också. Tack för det. Som är Mattias Flinks advokat. Mm. Nu har ju också domstolen satt punkt för det här. Det blir 30 år. Yvonne Jörgensen Lomila, vad tycker du om det? Ja, när jag tog emot beskedet igår via en journalist från Expressen. Jag var helt oförberedd på att detta pågick. Så blev jag ju chockad. Jag blev nästan på gränsen till förtvivlad över detta beslut. Och jag tyckte det var väldigt kränkande mot oss som är brottsoffer då. Så det var väldigt dramatiskt att ta emot det, för jag hade ju var ju helt inställd på det som hovrätten hade gett, att det var först 2018 han skulle bli fri. Och det kunde jag, det hade jag lite förlikat mig med, för jag tyckte då har ändå samhället satt ner foten lite grann och tycker att det ska kosta att ta livet av 7 personer. Och att man måste markera det. Så jag, och då när det här kommer igår, att det är 4 år man drar ifrån den, då är det klart att det är en besvikelse. Mm. Det faktum att HD tidigare har sagt att för mord så ska det vara 18, 21 eller 24 år. Mm. Och nu får ju Mattias Flink ändå 30. Ja. Jo, jag har ju hört de där termerna, men jag går ju ändå lite på det där att man är dömd till livstid. Och det är ju någonting helt annat. Men ja, med förnuftet kan jag ju förstå det. Det är inte alls det. Men det är tyvärr så att känslorna, de har en annan väg. Och de kan aldrig förenas, förnuft och känsla. Johan Eriksson, du är förstås nöjd med det här antar jag, eftersom du är Mattias Flinks advokat. Men hur reagerar du på det Ludmilla säger? Nej, jag förstår ju det. Jag tror jag skulle reagera likadant. Men det är ju så att det är två oförenliga kärl det där. Mm. De anhörigas sorg och juridiken kring när man ska bli släppt. Och i vårt land har vi den ordningen att man låter inte de anhöriga bestämma. Vi har en ordning där det är en strikt juridisk prövning som sker. Och då hamnar de anhöriga på sidan om, och det kan jag förstå känns besvärligt. Och jag kan också förstå att känslorna tar liksom aldrig slut för att han borde straffas länge. Men i det juridiska systemet så är det fullt rätt. Det där är ju olika i olika länder. Vad tycker du om det här? Ja, jag gillar ju det här systemet. Därför att man kan, det är oförenliga kärl. Alltså vår lagstiftning styrs inte av känslor av hämnd, om man kan uttrycka det enkelt. Och så ska inte vi ha. Yvonne, hur tycker du att det svenska rättssystemet fungerar för förälder till ett mördat barn? Ja, egentligen så är väl grundinställningen som förälder när man får sitt barn mördat på det brutala sätt som han också gjorde det, att man kan aldrig sona det brottet. Det går aldrig att sona. Men jag ska säga att gärna tillägga att sedan den hovrättens dom då, och att det skulle bli 2018, då kände jag någon slags tillfredsställelse inom mig. För av det så har jag ju i grunden kristliga värderingar, och att bära så mycket hat och så mycket bitterhet mot en person, det strider emot så mycket grundläggande inom mig själv. Och det har du gjort, burit hat? Ja, oerhört mycket. Det gör jag, och det har förstört så mycket i mitt liv. Och då tyckte jag det, att det här, de här åren
innan hans frigivning, de ska jag använda till att försöka försonas, inte förlåta, men försonas det han har gjort mot oss. Och nu blev det kortare tid till det? Ja, det rasade ihop ganska ordentligt igår. För att det är en process som pågår ganska lång tid att göra det här inom sig själv. Mm. Mm. Och det är inte bara, jag har gått igenom alla förhörsprotokoll, hela den här apparaten som var innan han fick domen, och jag har läst domen noggrant, det hade jag inte gjort tidigare. Jag har läst böcker om vad kränkning och försoning och förlåtelse, vad det innebär att kunna göra. Men kan du inte förstå då hur det svenska rättsväsendet fungerar, att man inte ska ge utrymme för hämndkänslor, att det inte är det som ska styra straffsatser? Att det inte ska styra straffsatser? Ja, men som jag säger, jag är ju kluven i det, för jag har ju den förnuftiga, realistiska tankebanan också, att naturligtvis är det så, att det inte ska styra. Johan, förlåt, han fick alltså 30 år men kommer ut efter 20, och det är 2,5 år kvar då till det. Vad är det som skulle kunna ske för att han faktiskt skulle få sitta i 30 år, att han inte blir släppt sommaren 2012? Ja, nu handlar det om misskötsel, om han skulle inte sköta sig eller om han skulle begå nya brott. In i anstalten eller på permission, så skulle det kunna inträffa. Om vi nu utgår ifrån det rättssystem vi har, så tidsbestämdes straffet första gången i Örebro tingsrätt till 32 år. Och sen höjdes det i Göta hovrätt till 36. Ja. Och det var det som blev tillfredsställande för mig. Vilket man förstår då. Ja. Varför sänker HD nu till 30? Ja, alltså HD är ju de som sätter nivån. Ja, men varför tror du att de sänker? Ja, därför 36 var för strängt. 7 människor liv, 3 mordförsök. Jo, men alltså livstidsstraffet är normalt sett, som du sa, mellan 18 och 24 år. Mm. Och HDs resonemang, och jag är inte ens säker på att HD tycker att straffvärdet var 30 år, utan att man faktiskt har lagt på för den tiden som krävs för att han ska slussas ut i livet. Det är ju så att han har inte haft så lätt liv heller, vill jag säga, efter detta. Han bär en skuld som inte kommer att ta slut i och med att han kommer ut i fängelse, och han har ju inget liv idag. Hur kommer den här utslussningen att se till då? Ja, den börjar man ju, det finns ju egentligen ingen plan, men man kan ju tänka sig själv, han är ju som en tonåring som ska flytta hemifrån, han har inga pengar, han har ingen bostad, han har ingen social tillvaro, han har inget jobb, inget körkort, han måste försöka lösa alla dessa saker. Så hur är sannolikheten att han kommer att fungera i samhället på ett sätt som alla önskar? Och 2014? Ja, att han inte kommer att begå brott, det tror jag inte. Det känner jag mig ganska säker på. Hur det sen kommer att fungera, ja, han är ju en stark person på sitt sätt. Han har ju klarat att leva med den här skulden under många år. Och jag tror det, men det är klart att det är många svårigheter som kommer att möta honom. Hur reagerade han när han fick beskedet? Närmast med chock, ska jag säga. Han har ju inte vågat tro på det där riktigt. Han har levt med oron över det här under ganska lång tid. Att det inte skulle gå väl. Och jag vill gärna säga det, att han hade accepterat de 36 år som hovrätten hade satt. Det var riksåklagaren som ville driva saken vidare. Jättekort, hur tänker du om det? Att han hade accepterat 36 år? Ja, jag vet inte om jag ska... Ja, jag tycker väl att då... Det är det värt om han frivilligt tar på sig att sitta då. Då har han ju förstått att det är vidden av det han gjorde. Kan det inte kännas på något sätt försonande för dig då, att han liksom ser allvarligt på att han förstår det han har gjort? Ja, det är möjligt att det kan göra det. Det är så nytt. Det har inte sjunkit in i mig än att det är så nu. Jag tänkte bara igår som hastigast, man försöker alltid hitta något slags positivt i det hela. Att han blir fri. Och han har ju ganska mycket skadestånd att betala som ligger, alltså från oss anhöriga. Och ja, man är ju tyvärr lite elak ibland och tänkt att det blir kanske dags att ställa de kraven att man ska betala dem. Mm. Kan han betala dem, Johan Eriksson? Ja, inte på en gång, men han kommer naturligtvis att försöka. Mm. Betalar han, som alla andra försöker. Det är väl det man kan se som det positiva, att innan jag uppnår
döden då, för att man får det uppklarat. För det har väl alltid känts som någon lite, om du nu ska tala om den biten, lite negativt att de brottslingarna döms till skadestånd som de egentligen aldrig kan betala. Och där är det är också lite kränkande mot oss brottsoffer. Tack så mycket båda två för att ni kom hit. Nu har alltså Mattias Flink fått ett livstidsdömt straff och han kan alltså komma ut sommaren 2012.